Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal och min sjukstuga. Sorry för allt snörvlande. Idag ska vi öppna de här. Min Makeup Revolution, eller som Revolution som de heter numera. Vanliga vänskalender sitter fast i tullen någonstans, hippity hoppity. Men jag har fått hem dem här i alla fall. Jag beställde dem samtidigt när de lanserades. Men de har suttit i tullen fram till nu. Men de släppte i alla fall de här nyligen. Och det här är alltså Revolution Skincare. Deras två stycken 12 Days of Masking. Det är en med 12 stycken sheetmaskar. Och det är en med Total Body Mask Advent Calendar. Och jag tänkte att vi öppnar de här i samma veva. De här kostar 29-ish euro, så typ 300 spänn. Jag orkar inte exakt conversion rate. Kom ihåg dock, jag beställde de här på Revolutions hemsida och man får tull därifrån numera. Jag beställde de här med DHL Express och jag fick tull på ungefär 25%. Ni får googla själva med avgift och lite sådär. Det får ni inte glömma bort om ni ska handla därifrån. Nu så, de finns kanske att köpa någon annanstans. Gör de det någonstans, det finns reklamlänk, så länkar här nere för givetvis. Men annars är det hemsidan. Det är alltså två stycken. Jag tänker att vi börjar med sheetmask-varianten. Vi kör båda i en och samma video, så att vi, alltså, finns inte så jättemycket att säga. Men jag tyckte ändå att det var ett roligt koncept. Först och främst då så är det, vi ska se här. Jag fattar inte, hur ska jag få upp den då? Ska jag få upp den? Men gud! How the hell? Okej, våld var grejen. Jag har ju nya naglar nu. Men finns ju ingenting som säger att jag inte kan riva av dem. Okej, så här ser den alltså ut. Och så kommer det då ut som små böcker så här. Och det kommer bara vara sheetmask till den här då. Så i första då så har vi fått en Hyaluronic Acid Sheet Mask. Den är vegan, biodegradable, cruelty free. Det är en stycken i och den ska vara återfuktande. Finns inte så jättemycket mer att säga. Men jag var lite sugen på den här för jag har faktiskt inte testat några sheetmaskar ifrån Revolution. De har ju massa kalendrar i år. Holy shit vad många kalendrar de har. De har Game of Thrones, de har Grinchen, de har den vanliga. De har också, jag kommer öppna den här inom de närmaste dagarna. Det här är Ultimate Glamour Collection. Som är typ en box som jag tänkte vi kunde prata om. De har också, hej. Driv ner saker för all del. De har massa i år. Galenskap, vi får se hur många jag öppnar. Lova mig att ni lämnar en kommentar vilken ni tror att jag ska, eller vilken ni vill att jag ska öppna. Den vanliga Revolution kommer, absolut. Oj, den här är lite bredare. Jag trodde alla bara var likadana. Men det verkar vara något, det är som en kartong här i. Ja, men det skulle ju bara vara sheetmasken här. Det står ju 12 days of masking. Det här är då jävlar ingen sheetmask. Det här är en liten roller. Och den är satan vad liten den är. Alltså kolla hur mycket papper eller för den här lillen. Det är alltså en sån här som du kan vad ska man säga, jag ska slänga plasten på marken. Som du kan massera ansiktet med. Very boring. Jag trodde verkligen att det skulle vara 12 stycken sheetmaskar i den här liksom. Aj, jag klämde mig i fingret. Idiot. Det är svårt att få ut ur den här. Men det är någon mer kalender som har haft det här systemet. Jag gillar det. Superbra system. Jävlar vad jag klämde mig. Okej, i den här så är det i alla fall deras niacinamid sheet mask. Det är en clarifying. Ja, jävlar vad jag klämde mig. Det kommer göra så jävla ont sen. Clarifying sheet mask. Niacinamid. Very nice. Fyra då. Där har vi vitamin C, glowing. Det är inte så att de beskriver dem jättemycket mer, utan det är liksom en huvudingrediens och sen är det en beskrivning. Och det här är då med vitamin C som ska ge lyster, speciellt över tid. Vi kör väl på här. Jag tyckte ändå att det var roliga kalendrar nog liksom. Åh, vilken fin färg. Okej, I'mma use this later. Ikväll efter att jag har filmat klart om några timmar. Då ska jag lägga mig i ett bad, ta på en sheetmask, en badbomb. Det här är i alla fall en lugnande sheetmask med aloe vera. Lucka nummer 6, då är vi halvvägs. Åh, vilken fin också. Det här är salicylic och det är en balancing. Och salicylic acid är ju exfolierande, så jag vet inte varför de skriver balancing, men det är väl, de har ju bara valt några buzzwords. Jag har ingen aning om ingrediensmässigt de här ser ut och så, men jag ska definitivt dyka i det. Den här kalendern köpte jag, eller de här kalendrarna köpte jag verkligen för att jag ska spara typ alla och göra lite test. Sjukt fina. De här sheetmaskarna går ju att köpa på
hemsidan utanför en kalender liksom. Lucka nummer 7. Där har vi pineapple glowing. Den ser precis ut som vitamin C, men det står bara pineapple. Pinupple. Very nicely. Sure, sure. Låt oss bara fortsätta. Ni orkar inte se mig prata. Jag är skitsugen på den där. Då ska vi se här. Skitsugen på den där bodykalendern. Ska vi se vad det är som är i den liksom. Här har vi då sheet mask med coconut. Och den ska vara moisturizing. Skit nice. Det kanske är den jag ska testa då. Alltså jag har ju varit, jag är ju förkyld som ni hör. Och det blir inte bättre. Jag har ändå försökt att vila hela helgen som har varit. Försöka bli bättre. Jag blir inte bättre. Inte piggare. Så I don't fucking know what it is. Men jag skulle behöva en bra återfuktning. För jag är bra crusty. Gud, allt glitter har ramlat ner. Ja. Det spelar ingen roll. Man kan inte se ut som 10 utav 10 jämt, hörni. Lucka nummer 9. Oj, vilken fin färg. Oj, oj, oj. Oj, vad mycket serum den här hade i sig. Den känns asnasty. Det är cucumber. Och den ska vara... förlåt mig. Den ska vara... Skål. Cooling. Jag gissar att den är lite lugnande, nedkylande, återfuktande. Typ alla sheetmasker, oavsett vad de säger att de gör, är ju typ återfuktande. Det är lite sheetmask uppgift liksom. Lucka nummer 10. Oj, här har vi någonting annat. Det var ändå roligt. Det här är Revolutions Vegan Collagen Lip Mask. Det är alltså en sån mask du lägger över läpparna innan du gör typ ditt läppstift och sånt. Very exciting, jag älskar såna där lite, du vet, lite konstiga saker. I love that, som man egentligen inte behöver liksom. I 11 så har vi en handmask for softer hands. Och den heter Peach. Så att det blir som en, jag gissar att det är som en sheetmask fast för händerna liksom. Placera torra händer i handskarna, låt sitta 15-20 minuter och smör in resterande produkt. Fuck yeah, we're doing that. Yes, we are. I lucka nummer 12 som är den sista så har vi fått under eye patches, även de med cucumber. Alltså jag förväntade mig 12 stycken ordinary sheet masks. Vi har fått det, nu ska vi se vad blir det då. Vi har fått, de här tre sista är ju läppar, ögon, vad heter det? Och händer, och sen har vi fått den här lilla rollen. Resten är traditionella sheetmasker. Gillar man masker och så, då kommer man liksom att gilla den här kalendern. Av precis samma anledning som jag. Så. Åh, vad fint jag har ställt mina små kartonger. Jag ska ställa dem lite åt sidan så jag kan sätta nästa. Men definitivt en rolig, prisvärd kalender. Som sagt, det här är ganska mycket sheetmasker för typ 300 spänn. Och jag kan tänka mig, och det säger jag nu, att det är stor chans att, eftersom de har så mycket kalendrar, jag ska byta plats på de här, eftersom de har så mycket kalendrar så kommer säkerligen några av dem vara på rea efter jul. Så håll lite kik. Förra året så reade de också ut, eller reade och reade, de hade erbjudande på adventskalendern, alltså den traditionella adventskalendern, innan december också. För att de hade väldigt stort lager antar jag. Och ganska mycket marginal tror jag. Oh, I'm excited. Det här är alltså då 12 days of indulgence total body mask care. I'm excited. Så låt oss börja med, aha, här har jag inte riktigt öppnat den. Vi ska se här om jag kan göra det med våld. I lucka nummer 1 i bodykalendern då så är det en pomegranate peel off mask. Och en peel off mask är ingenting som jag tycker om. Det kan slita på huden ganska mycket. Och det kan också vara så att porer och sånt upplevs som lite större. För att du sliter bort dem snarare än att skölja bort dem. Eller fräta bort dem med exfolieringar. Så inte en favoritgrej om jag ska vara ärlig. Men säkert många som tycker om. Här är en jättestor kartong. Jag ska bara se här om jag kan få bort den här. Så. Så jag kan dra ut dem lite smidigare. En dag var helt okej, kul. Åh nej. Why are you doing this to me, Revolution? Ett hårband? I think that's fine. Alltså den här kostar visst, den kostar 300 spänn. Det är inte jättemycket pengar. Men jag vill inte ha fler hårband. Jag har 1000 hårband, hörni. Jag vill ha roliga ansiktsmasker och kroppsmasker. Jag vill ha en rumpmask och en boobmask och en... inte en spatel. Det är en sak som är jävligt klart. Det här är alltså en
ansiktsmaskspatel. Jag har 16 miljoner sån här. Och 10 fingrar. Där är 5. Det här är 10. Jag behöver inte en sån här till. Det är jättebra ibland till vissa masker. But I don't need another one. Så är det med det. Lucka nummer 4. Okej, än så länge så är ju den förra öppnade 10 gånger bättre. Här är ytterligare en peel off mask. Vitamin C. Också den conditioning. We don't care. Okej, jag köpte den andra. Nu är vi på lucka 4. Jag vill inte ha något kvar i den. I don't care. Lucka 5. Där har vi en cream mask. Alltså en, inte en sheetmask liksom, utan en krämmask liksom, som du hade haft köpt i en tub eller vad som, med aloe vera soothing. Jag skulle gissa att den här kommer räcka till 2 användningar. Men använd dem kväll efter kväll. Sila den ordentligt emellan. Jag vet inte, den andra var mycket roligare. Jag trodde vi skulle få den lite så här roligare, du vet, fötter, händer, kanske en tuttmask, kanske en ropmask, något annat så här roligt som Revolution har. En hårmask. Hohoba. Hair mask. I don't care. Hatar engångsförpackningar. Det här är som en tester liksom. Även om man har gjort det i en sheetmask förpackning så är det 100% en tester och inget annat. Don't be fooled. Don't let them fool you. Sedan i lucka nummer 7 så är det ytterligare en hårmask. Och istället för jojoba så är det chia. Älskar i och för sig chia. Men jag blir typ så här, spelar typ ingen roll hur bra de här är. Jag skulle kanske ta med en sån här. Om jag skulle åka bort någonstans. Säg nu, jag, för några helger sedan här nu så var jag och Fredrik på i Köpenhamn. Då hade jag kunnat tagit med en sån här. Men alltså jag kommer aldrig komma ihåg det. Jag är alldeles för knäpp för att komma ihåg sånt. Så I don't care. I will never use them. 8. I 8 så har vi en sheet mask. Och det är en som vi inte fick i den andra. Det är nämligen oliv. Och den är nourishing. Jag gillar verkligen att alla är biodegradable och sånt. Men det är ju lite okej. Själva masken är biodegradable. Men hela den här runt omkring är ju plast. Och den är definitivt inte biodegradable. Så jag vet inte om jag bryr mig. Oliv i alla fall. Oliver. Oliver. I lucka nummer, vad var det för nummer? 9. Så är det en ginseng sheet mask. Ginseng är faktiskt en ingrediens som jag tycker är ganska check. Jag har flera stycken, nu måste jag klia mig lite på min tutt. Jag har flera stycken masker och sånt som jag tycker om som har ginseng i sig. Jag måste definitivt kika in de här lite mera. Jag tror jag stycken kvar. I 10 så har vi peach sheet mask, den fick vi också i den andra ju. Refreshing. Okej, okej. Jag ska definitivt testa en av de här idag i inspelande stund. Och se vad, om någon av dem är bra. Sedan har vi en carrot sheet mask, den ska vara cooling. Väldigt oklart. Väldigt oklart hur de har valt namnen. Väldigt oklart vad de har tänkt. I don't know, jag är väldigt besviken på den här total body mask, vet jag ju inte om jag skulle kalla den liksom. Och i den sista så har vi fått en heel mask som man då sätter på hälarna. Det var ju typ såna här saker jag förväntade mig. Handmasker, fotmasker, diverse, jag vet inte, konstiga masker liksom. Heel mask. Den här tyckte inte jag om överhuvudtaget. Nu ska vi se vad Lana andra. Skulle jag ha valt den så hade jag definitivt valt den första. Men ärligt talat så vet jag inte om jag hade valt någon. Faktiskt. Jag tror att du kan få bättre och roligare sheet masks från andra märken. För samma pris. Och jag kanske ljuger. Eller jag kanske har fel med det. Men jag tror verkligen det. Men helt ok kalendrar. Som sagt, 300 spänn styck. Ganska ok. Ganska käckt. Måste jag ändå säga. Tack för att du kikade på dagens video. Glöm inte bort att kolla på mina andra miljarder, miljoner, miljoner, miljarder adventskalendrar framöver. Och de som har varit. Vi är på 50 kalendersträcket cirkus. Och det betyder att vi är cirkus halvvägs på den här säsongen. Vilket känns helt sjukt. Det känns som att vi precis började. Men det känns ändå roligt. Tycker ni inte det? Tack för att du kikade idag. Glöm inte bort att prenumerera som sagt. Så blir jag jätteglad. Så syns vi igen snart.